Aid vid frisparken nu. Ja, då träffar rätt och här har vi väl 2-1 eller var bollen inne eller inte? Nej, den är tydligen inte inne. Situationen då, Aid med frisparken och så nicken. Och här vill Kalmar-spelarna ha det till att den där bollen var över linjen, men så var tydligen inte fallet.